أنتي عسرت كذي مدهنيت حكيم صو علي كيدو حكيم هيبو مدهنيت ميسو حكيم كقول كله هجي ساقم سب ربشير له صقر ولل له الكاخ تجم تجم جم برا أنتي ناي حمام قمزي كوينو الكا فلوتو ناي تحكمنا وين فلوتو ناي مدهنيت سلا زي بنا قمزي كوينو إذا أنا أبلون جن تربشير لنا حنقول ربشار له الكا تجم. Hur kände han själv när han såg hur fångarna, hur svårt de har? Wa ani sam'ani sam'it abt wan zinwar kull gize nihlana steinerni malat hada kama kha hiwazlo sab at kha tghstati atyu harun nisqa na hant sa'at way gal gize inda na'atum may kutubum wayun tfiruq tfatih lkan ta diqa harun harun hatqul أبزي نسخة أتيها كنزي هارون ده جبر كاس نساتهم ملو إن ليتون ملو مو لو إن ده هونو خمي عينة كستا لو إلكان نسخة نحن نقول كستا جبر الكمال تشي لذي زي حقت دنجس تجبرهم مراسس لذي اللجن والك تروح تعذبيها. Fångvaktaren Eyob är inte ensam om att fly diktaturens Eritrea. Enligt etiopiska myndigheter och exileritreaner flyr mellan 600 och 900 människor i veckan över till Etiopien, ännu fler till Sudan. De som upptäcks av eritreanska gränsvakter skjuts ihjäl. Vakterna vid Eiraeiro-fängelset där Dawit Isaak sitter är i praktiken slavar. De får inte träffa sina familjer, inte prata med någon om jobbet eller hoppa av. När han efteråt nu ser tillbaka på sitt arbete som fångvaktare, vad känner han då för fångarna att de står ut under de här förhållandena? Det är inte rätt att säga, men jag märker inte att jag kan säga att han har en akadnat till sursen och han har en nivskan och han har en stadig av rölka. Det är säkert att han har en tänkfaka. Det är som jag har en telefon som jag har. جاء أنا وسيلقو قالوا تبصتين أنتم سرعتنا لو أبزي كذكره خلقو حماقي وأبزي وانزي أنا زخنة سكفتها بالليل تعقيب اللهو الجنس هاتهم جن كانت هي خسائس سب اللومو بزح قد حسب. Tror han att Davids liv är i fara om han sitter kvar i fängelset? وهجي تي أرى أنت ده أنا ويحو كابزولون ده حرد أنا ويحو تي نفسين ده عبارين ده تبرا شو سلز خزولو وتي نقدن الجزية تراتوري ده حر حس الردي أترخيبه ممكن تحني زولو زب الجمجام زلني. Intervjun med Eyob är över. För första gången har vi hört en person vittna om förhållandena i det hemliga fängelset Eiraeiro, där svensken Dawit Isaak suttit isolerad sedan 2006. Vi talades vid inför den här intervjun. Du hade en hel del förväntningar. Hur känner du nu? Ja, nej, det är ju... Det är tungt liksom att få detta bekräftat. Mm. Det som jag har misstänkt under flera år liksom, att ja, det är så det är liksom. Och här har vi då han som är livslevande bevis, va, som har jobbat och vaktat av under flera år. Var det några speciella uppgifter där som du kände att det var svårt att ta del av? Ja, det var väl egentligen
Så jag känner David som en väldigt lugn person. Han har väldigt svårt att bli aggressiv. Han är väldigt lugn, vänlig, tillmötesgående. Och att han har då förändrats under de här åren, det är liksom... Det är klart, det hade jag också förväntningar, men när man hör liksom när han säger att han kan bli nästan på aggressiv när han inte får sin medicin. Det är liksom inte bilden av min bror, det känns helt främmande. Vad är det i hans berättelse som du tycker är svårast att ta del av? Ja, egentligen är det hela berättelsen i sig som är fruktansvärd, men det som jag reagerar starkast på, det är ju att han inte får tillgång till medicin. Och att han då lider av psykisk ohälsa. Och dessutom går med handbojor dygnet runt. Det är klart som han säger, de går mot döden. De väntar bara in döden. Det är skakande.